Hej och hjärtligt välkomna till den här dagen. Vi kommer idag att snacka lite grann om kapitel 9 i boken. Jag heter Christian och jag har fått den stora äran måste jag säga att eh, prata med er om kryptografi och om PKI. Då kan ni kanske undra varför är det just jag som har fått eh, äran att eh, prata med er om just det här. Och Faktum är att det är jag som tycker att det är så kul med kryptering så det är därför jag nästan varenda år hoppar in på NIT-programmet och snackar just om kryptografi och om PKI. För sånt tycker jag är roligt. Alla måste ha en hobby och det här är min hobby. Det tycker jag är kul. Så vi tar väl och sätter igång. Som sagt, kapitel 9, kryptografi och PKI är det som vi kommer att snacka om idag. Till att börja med, vem är då jag? Jo, eh, vi ser då en bild här till vänster. Det är det jag kör. Mundo ogus Regalia, det nya sättet är Diablo 3 till Witch Doctor Och eh, det är ett underbart sätt. Har ni inte prövat det nu så måste ni pröva det. Har ni inte prövat eh, Diablo 3 nu så förstår jag inte vad ni håller på med faktiskt. För det måste man göra. Man måste göra det. Så, enkelt. Jag heter Christian som sagt och om ni möjligen känner igen namnet så det finns en Facebookgrupp som heter Christians favoriter och det har egentligen, det är inte jag som har hittat på gruppen eller jag som har hittat på namnet eller sådär, det var, det var en student för hundra år sedan som hittade på namnet Christians favoriter. Jag, jag, jag hade hand om nitprogrammet för en del år sedan men jag har inte riktigt lyckats att slita mig ifrån nitprogrammet. Så när det är kryptopass så får jag fortsatt förtroende att hoppa in och snacka kryptering. Så nu har ni en liten bild i alla fall över vad det är för någonting som vi ska syssla med idag. Och ni har en liten bild över vem det är som ni lyssnar på. Och eh, det här kommer att hålla på ett par timmar ungefär. Vi får väl se när videon är färdiginspelad hur lång tid det faktiskt tog. Men ungefär så pass där mycket tid kommer det att ta. Skulle jag visa på. Vad ska vi syssla med idag då? Jo, det här. Kapitel 9 i boken. Som sagt. Och eh, det vi kommer att hålla på med är kryptografi och och PKI är de två sakerna vi håller på att greja med. Vad det gäller kryptografi så kommer vi att gå igenom saker och ting som hur lär man sig att kryptera data och lite grann om varför ska man kryptera data. Vi kommer att ta en liten promenad down memory lane för att se vad det är för någonting som har lett fram till den typen av kryptering som vi använder oss av idag. Kryptering är ju någonting som är bekant som vi har hållit på med ganska länge och vi kommer att ta en liten kik på vad det är i backspegeln vi kan hitta och hur vi har kommit dit vi har kommit så att säga vad det gäller krypteringstekniker. Efter det ska vi gå igenom något som heter Public Key Infrastructure och PKI är ett sätt som vi kan använda oss för att i en liten större skala så att säga låta alla människor kommunicera på ett privat sätt med varandra. Så kort och gott så är det de där sakerna som vi kommer att gå igenom idag. Så varför inte ta och sätta igång från början så vi tutar igång den här resan med att prata om just kryptografi. Sådär, kryptografi. Informationssäkerhet på det stora hela, det handlar ju om att skydda dels infrastrukturenheterna som vi använder för att bygga upp nätverken med och dels den data som traverserar genom nätverket. Det är det vi använder all form av information security till och vi vill ju att den här möjligheten att kunna göra det här på ett säkert sätt ska kunna finnas. Så hur gör vi för att säkra kommunikationen däremellan? Det finns fyra stycken absoluta grundpelare som vi pratar om när vi håller på och pratar om att säkra kommunikationskanaler. Glöm aldrig de här fyra grundpelarna. De är konfidentialitet, integritet, non-repudiation och origin authentication. De fyra delarna är det som vi, som vi liksom siktar på hela tiden. Det är de som är de viktiga prylarna helt enkelt för att få det här att funka. Vad är det för då? Vi börjar med konfidentialitet. Konfidentialitet handlar om att se till att bara an, godkända användare kan läsa informationen. Information är konfidentiell om ingen utomstående kan läsa det vi har. Fine. Nästa pryl, integritet. Integritet handlar ju om att informationen inte ska kunna ändras av folk som inte har tillträde. Det vill säga obehöriga användare ska inte kunna komma åt vår information och ändra den här informationen. Non-repudiation finns säkerligen någon svensk översättning på som är både krystad och dålig, så därför använder jag alltid ordet non-repudiation. Vad handlar det där om då? Jo, eh, non-repudiation är att det är integritetet som meddelandet som vi vill skicka har. Det här meddelandet, det ska vara integriteten på meddelandet. Det ska vara fullständigt återkalleligt för avsändaren. Man ska som avsändare inte kunna, eh, vad ska man säga, eh, Dubblet, göra dubbletter av ett meddelande eller någonting sånt där. Eh, sista grejen. Origin authentication. Ursprungsautentisering skulle vi kunna krysta fram den där förklaringen till. Eh, grejen är med ursprungsautentisering att eh, om någon har sagt att de har skickat ett meddelande så ska vi ges möjlighet att kunna säkerställa att någon faktiskt har gjort det där. Så de där fyra grejerna är det som informationssäkerhet handlar om. Så glöm inte eh, konfidentialitet, integritet, non repudiation och ursprungsautentisering. Det är de fyra grejerna som sammantaget så att säga bygger upp vad säkerhet handlar om. Vi tutar vidare. Kryptologi, vad är det för någonting då? Sorry. Eh, kryptologi är vetskapen om att skapa och knäcka hemliga koder. Det finns, precis som ni anar, två stycken discipliner inom det här med kryptologi. Och det ena är kryptografi. Och kryptografi handlar om att skapa koder som vi kan använda för att säkerställa kommunikationen så att kommunikationen blir privat och helt enkelt säker. Så kryptografi handlar om skapandet och i viss mån även användandet av hemliga koder. Det är på det sättet som vi vad ska man säga, normalt sett använder krypto helt enkelt. Kryptografi handlar om att helt enkelt säkerställa att den, den användningen som vi har våra kryptoresurser till, att de faktiskt funkar. Så kryptografi handlar om att använda och att skapa eh, våra krypton som vi använder oss av. Andra biten av kakan, den andra biten av kakan är krypto Analys. Och kryptoanalys är det som hackers, så att säga, grovt uttryckt använder sig av. Eh, kryptoanalys handlar om att se till att försöka knäcka koder. Så vi har eh, lag A borta i ena ringhalvan. Lag A försöker att skapa koder. Så bra koder som möjligt. Och sen så har vi lag B där borta som försöker att knäcka koderna. Så de här två tillsammans bildar helt enkelt kryptologi. Ena laget, lag A, försöker att skapa oknäckbara skiffer. och lag B försöker således att se till att knäcka det som lag A har gjort. Kryptologi handlar lika mycket om båda sakerna. Det handlar lika mycket om att skapa säkra skiffer- som att se till att siffrorna eh, som vi väl har skapat eh, kan knäckas helt enkelt. Så ena halvan ser till att skapa skiffer och det gänget kallar vi för kryptografi-gänget. Och det andra gänget, kryptoanalys-gänget, är de som försöker att knäcka koderna som vi har skapat. Det är de här två tillsammans som bildar kryptologi helt enkelt. Sådär. Eh, om vi ska ta en Liten promenad eh, längs minnenas allé. Jag gillar det. Jag börjar komma till åren nu, så jag gillar minnenas allé. Det är där det händer, eller inte händer. I alla fall. Eh, vi använder oss idag, vilket kommer att märkas eh, allt eftersom tiden går så att säga idag, så använder vi oss av ganska många fräcka kryptografiska tekniker. Eh, men någonstans måste du ha börjat. Eh, kryptografi är absolut inget nytt, kryptografi är ett, ett begrepp som är tusentals år gammalt. Man har i princip så länge man har kunnat kommunicera, velat kunna kommunicera på ett hemligt sätt också. Man har velat kunna berätta något för något som alla inte ska få reda på. Så kryptografi är någonting som vi har liksom haft med oss i bagaget under rätt så lång tid. Tänkte vi skulle ta och kika på lite av de tidigare varianterna av kryptering som, som finns. Vi brukar dela upp kryptotekniker i lite olika fack. Det är ju alltid trevligt att dela in saker i fack. Eller hur? Så, vi har en grupp som heter Substitutionschiffer. Substitutionschiffer är en typ av chiffer där du helt enkelt substituerar en bokstav eller en bitföljd eller vad det nu kan vara mot en annan bokstav eller bitföljd. Så ett substitutionsskiffer handlar om att substituera en bokstav mot en annan bokstav, exempelvis. Sen har du transpositionsskiffer. Ett transpositionsskiffer ändrar inte... Mm. Vad ska man säger? Ändrar inte några bokstäver. Det ändrar däremot ordningsföljden på bokstäverna. Vi kanske exempelvis kan ha ett ord och så säger vi att eh, först ska du ta andra bokstaven, sen den femte, sen den första, sen den tredje, sen den sjunde, sen den fjärde eller någonting liknande. Då har vi då transponerat den här eh, ordet så vi byter helt sonika plats på bokstäverna i ordet och det ger oss ett transpositionsskiffer. Nästa variant som vi kan klassa in saker och ting är polyalfabetiska skiffer. De är väldigt lika eh, substitutionssiffrorna. När vi använder oss av ett substitutionschiffer så har vi ett ersättningsalfabet. Vi har ett klartextalfabet och vi har ett ersättningsalfabet. Och vad är det bokstav i klartextalfabetet ersätts med den bokstaven som vi har i ersättningsalfabetet. När det gäller polyalfabetiska chiffer så har vi inte ett som vi kan ersätta med utan vi har en hel lista. Vi har flera stycken ersättningsalfabet och när vi har flera stycken ersättningsalfabet då kallar vi den gruppen av skiffer. helt så sonika för polyalfabetiska skiffer. Tänkte vi då att och kika lite grann på varianter av det här. Vi börjar med chai-tail chateau är ett jättegammalt chiffer. Man använder det av eh, i antikens Grekland för att eh, kryptera meddelanden med. Och eh, det funkar helt enkelt på det sättet att eh, Låt mig ta fram lite rekvisita. Vi har ett rör. Vi har en text. Vi har skrivit inte hur bra det syns. Skitsamma. Jag har skrivit massa saker på den här remsan. Det är helt, helt oförståeligt vad det står. Men när vi genomför dekrypteringstekniken rulla papper runt rör. En väldigt, väldigt bra krypteringsteknik. Det är bra tv nu förresten. Rulla, rulla, rulla. Jag börjar närma mig slutet på min kryptering här. Så! Mina tejpar börjar bli dåliga. Okej! Okay. Om vi börjar läsa på det röda. Så står det min hemliga text fullt läsbar. Om vi snurrar på den här. Om vi snurrar på röret. Så kan vi då se vad det står för text. Man rullar papper runt rör. Skriver sin text. Och sedan så kan vi då skicka iväg eh, lappen helt sonika. Vad är hemligheten här då? Vad är nyckeln? Vi vill alltid ha en nyckel. Nyckeln är helt sonika tjockleken på röret. Tänk er att ni tar ett rör som är mycket, mycket smalare eller ett rör som är mycket, mycket tjockare. kommer aldrig att gå. Det kommer att bli hejba-briba bara som kommer ur den här krypteringsapparaten. så. Nyckeln i det här fallet, den hemligheten som vi vill kunna berätta för andra sidan är ju att Tjockleken på röret ska vara exakt 50,3 mm. om man håller sig till det. Om man har ett 50,3 mm rör då kommer det här att funka. Har vi någon annan tjocklek på röret så kommer det inte att funka. Så Chytale-chiffret har en krypteringsalgoritm, en dekrypteringsalgoritm, den har en klartext, en kryptotext och nyckeln i det fallet är tjockleken på röret. Jag tror att ni fattar hur ett Chytel-skiffer funkar. Nästa grej, Caesar-skiffret. Detta berömda, detta fantastiska Caesarskiffer. Eh, skiffret Caesar för sakens skull, den höll sig faktiskt oknäckt under tusen år. Det är jätte, jättelång tid. Försök ni uppfinna ett skiffer idag som kommer att vara oknäckt i tusen år drygt. Så vad det gäller de här olika gamla kryptorna så, så finns det, i och med att det har varit först på senare år blivit väldigt stort så att säga med att knäcka krypton så har det blivit vad man säga, svårare och svårare krypton. Tiderna går ju framåt även vad det gäller kryptografin så de gamla skiffrarna de höll sig normalt sett ganska länge medan moderna skiffer behöver bytas ut med mycket, mycket kortare tidsintervaller, kanske 20 år räcker ett krypto idag. Till skillnad från 1000-2000 år som de höll förr i världen. Caesarskiffret i alla fall. Jag har ett exempel. Här har vi ett Caesarskiffer. Man helt sonika bestämmer sig för vad nyckeln är. och Nyckeln är i det här fallet hur många bokstäver som vi ska hoppa fram eller bak i alfabetet. Standard är 3. Så jag alignar. Vi ser där uppe. Jag alignar A mot A. Och sedan så puttar jag den. Tre steg framåt. Och sen när jag ska skriva bokstaven exempelvis. När eh. Jag ska skriva bokstaven H. Så tittar jag på ersättningsalfabetet. Där står det ett K. Så då skriver jag bokstaven K. När jag ska skriva bokstaven säg, M så tittar jag i ersättningsalfabetet och ser att där står bokstaven P. Och På det sättet så kan jag då skriva ett meddelande med hjälp av och Det är helt sonika, bara funkar. Så CESA-skiffret är ett skiffer där du har ett, ett, ett alfabet. Den runda röda skulle jag kunna säga är originalalfabetet. Och sen så har vi ett ersättningsalfabet. Det är den som är den gröna. tror jag den, är. Ja, grön. den gröna som vi har i mitten, det är mitt ersättningsalfabet. Och, jag använder mitt ursprungsalfabet för att ersätta bokstav för bokstav för bokstav hela tiden i mitt meddelande tills dess att jag kommit till slutet på meddelandet och då har jag helt sonika krypterat hela texten. Där har vi ett eh, nice exempel på hur ett César-skiffer funkar. Nästa skiffer, Monsieur. Vi skiffret Nu är vi inne på ett polyalfabetiskt skiffer. Vi har ju tidigare sett eh, substitutionsskiffer och sånt där. Nu kommer vi till ett polyalfabetiskt skiffer. Eh, jag har inget jättebra exempel på hur vi kan använda det här. Eh, det blir bökigt att göra, göra sådana här exempel på, på just generéskiffret. Eh, Men tänk er att på den översta raden finns vårat klartextalfabet. Okej. Okay? Sen har jag en nyckel i det här fallet. Så låt oss säga att nyckeln är 3, 2, 4, 1 exempelvis. Jag skriver mitt meddelande. Och sedan så kommer jag att använda, om nyckeln var 3, 4, 2, 1. Tror jag den var. Okej, okay. 3, 4, 2, 1 säger vi. Jag använder alfabet nummer 3. Så jag hoppar ner till alfabet nummer tre och tar första bokstaven därur. Sen var nästa nyckelvärde fyra. Så då tar jag alfabet nummer fyra för att ersätta nästa bokstav. Och sedan nästa bokstav igen, ettan. Då tar jag ersättningsalfabet nummer ett. Och sedan den sista och fjärde bokstaven. Då tar jag ersättningsalfabet nummer två. Tre, fyra, ett, två. Så jag alternerar helt sonika vilket alfabet som jag använder mig av. Varför i hela världen vill man använda sig av den här typen av ersättningsalfabet? Ja, anledningen är mycket enkel. Vi kan göra någonting som heter statisk frekvensanalys på de ingående bokstäverna i ett skiffer. Låt oss säga att vi ersätter alla, vad ska vi dra till med? alla. S ersätter vi med Z. Om vi har en tillräckligt lång text, en text på engelska exempelvis, så vet vi att bokstaven S uppträder i, nu drar jag till med en siffra, 6,8% av alla bokstäver är ett S i en lång text. Om jag har en tillräckligt lång kryptotext så kommer jag se en matchning att en viss bokstav uppträder just så många procent av tillfällena. Oavsett vilka bokstäver som står på pappret så kan jag, om jag bara har tillräckligt lång text som jag ska försöka dekryptera, så kan jag pricka in ganska väl de vanligast förekommande bokstäverna. Det kan ju leda till att jag har en text framför mig med ganska bra faktiskt ganska många bokstäver i ett ord. Låt oss säga att jag har ett ord på tio bokstäver. Jag kanske har sju bokstäver redan i ordet och med lite finurligitet så kan jag titta på ordet och helt enkelt bara fatta vad det står där egentligen och då kan jag fylla i allt eftersom fler bokstäver och till slut så har jag då knäckt det här substitutionsskiffret, exempelvis Caesarschiffret. Men, låt oss säga att jag använder ett polyalfabetiskt skiffer. Där ersätter jag ju inte en bokstav med en annan bokstav hela tiden. Jag skapar mig en väldigt god diffusion i kryptotexten i och med att jag använder nya bokstäver hela tiden. Så av den anledningen så är polyalfabetiska skiffer betydligt säkrare än vad vanliga monoalfabetiska substitutionsskiffer är, till exempel CS-chiffret. Nästa grej. Nu hoppar vi framåt lite grann i tiden och kommer fram till Enigma-maskinen. Enigma-maskinen är i mitt tycke den mest fantastiska kryptapparat som någonsin har tillverkats. Sen kan de här matematikerna komma med vad de vill. Men Enigma-maskinen den slår de i alla fall i mitt tycke icke. Så, hur funkar Enigma-maskinen då? Ja, det är en ganska lång och rätt så kul historia. Om ni är intresserade av kryptografi och historien har jag ett boktips. Den boken. Simon Sings, Kioskvältare Kodboken, den är grymt bra. Simon Sing skriver om krypto i historien på ett jättebra sätt. Han tar upp allt från antikens Greklands chytale eh, skiffer och eh, caesar skiffer eh, Går jättenoga igenom kryptoapparaten Enigma och så vidare och slutar i kvantkryptering någonstans. Så kodboken av Simon Singh, stort boktips på den där. Den är jättekul att läsa. Han skriver för övrigt väldigt bra också, så det, det kan definitivt rekommenderas att läsa hans bok där. Han har skrivit flera stycken, men just den här kodboken är en liten personlig favorit i alla fall. Så, Enigma-maskinen, om vi hoppar tillbaka till det. Enigma-maskinen är en maskin som tyskarna under andra världskriget använde för att skicka hemligheter fram och tillbaka. Den uppfanns faktiskt under första världskriget, men det var ingen som ville köpa den under första världskriget. Men under andra världskriget så fick han i alla fall sålt den här apparaten, stackars Artur. Så under andra världskriget så användes den och var standardapparaten för att kommunicera med. Som ni ser i bilden så finns det ett tangentbord. Och ovanför tangentbordet så har du en massa lampor. Tanken är att du trycker på en tangent i ditt klartextmeddelande. Strömmen går genom rotorer som det heter. Vi ska kika på dem alldeles strax. Strömmen går genom tre stycken rotorer till en kopplingspanel tillbaka genom tre rotorer och någon av dessa lampor börjar lysa. Om du trycker på knappen A så kanske tänder sig lampan för L. Då har du din krypterade bokstav L där. När du sen släpper tangenten så kommer rotorn längst till höger och vrida sig ett hack. Så nästa gång du trycker på samma bokstav, exempelvis A igen, så kommer någon annan bokstav än L att framträda där. Det här är ett polyalfabetiskt skiffer och det är en av de fräckaste skifferna som jag känner till. Den är jättehäftig verkligen. Så, de här rotorerna då. Hur funkar de? Ja, vi tar och zoomar in lite grann på rotorerna. Det kan nämnas det att i standardutgåvan så var det tre stycken rotorer. Mot krigets slut så hade man utökat det här till fem rotorer. Så vi har fem rotorer. Och varje rotor då, om vi ser uppe till höger i bilden här rakt ovanför mig. Så har vi då hur en rotor ser ut. De här guldiga kontakterna är just, hör och häpna, kontakter. Strömmen kommer helt enkelt in på en rotor. Inne i rotorn finns ett komplicerat mönster av sladdar där strömmen går in, tar någon väg i rotorn och kommer ut någon annanstans. Så en viss kontakt på insidan representeras av en viss kontakt på utsidan. När jag då trycker på en knapp så vrider sig rotorn ett hack och det är en annan strömbana som strömmen kommer att ta. Vilket gör att en annan lampa kommer att lysa. När jag trycker på en bokstav, låt oss säga att det finns för enkelhetens skull 26 bokstäver i alfabetet. När jag trycker på en knapp så kommer strömmen att gå in i första roton, alltså gånger 26 möjligheter. In i andra roton, gånger 26. In i tredje rotorn, gånger 26. Kopplingsbrädan, gånger 26. Tillbaka till tredje rotorn, gånger 26. Andra rotorn, gånger 26. Första roton, gånger 26. Och en viss lampa kommer att lysa. Alltså, vi har jätte, vi har 26 gånger 26 gånger 26 gånger 26. Gånger 26 gånger 26 gånger 26, 26. Hur mycket blir det? Jätte, jätte, jättemycket. Det är ett jättestort tal som motsvarar det här. Så när du trycker på en knapp så tar det galet, det tar jättekort tid alltså, men du får galet många varianter av tal som det här kan representeras av. Så det bland annat och med, i den tid som den här kryptapparaten uppfanns i, det gör sammantaget att det här blir en av de fräckaste kryptapparaterna jag någonsin har sett. Sen är det ju inte tråkigt heller att kunna liksom Ta på den. De flesta kryptoalgoritmerna av idag, de är ju algoritmer precis. Så de kan man ju inte ta på på samma sätt. En enigma kan du stoppa i en resväska och ta med dig. Så på det sättet så funkar Enigma-maskinen. Tänk en ubåt. Om ubåten skulle ut på ett långt uppdrag under andra världskriget. Säg att ubåten skulle vara borta i tre månader. Man behövde en inställning som gällde för varje dag, alltså de här rotorerna som vi hade. Vi behövde en, en dagsinställning på hur rotorerna skulle vara inställda på morgonen så att säga. Och för att kunna skicka och ta emot hemligheter så måste alla, både den som skickar och den som tar emot meddelandet, måste ha samma rotorinställning. Så om en ubåt skulle ut på ett uppdrag i tre månader, exempelvis så behövde ubåten ha med sig rotorinställningarna tre månader framåt. Om det uppdraget skulle vara tre månader. Är ni med på att eh, om ubåten skulle bli exploderad och sjunka till havets botten och 200 personer hade dött, så hade det varit illa. Men om någon hade bordat ubåten och fått tag i kodboken hade det varit riktigt illa. Så... Den här kodboken som då innehöll rotorinställningarna för Enigma-maskinen, den måste skyddas till alla tänkbara pris. Den får inte komma i orätta händer. Om någon hade gjort det så hade man kunnat knäcka meddelanden som var skickade till flygvapnet och till infanteriet och till alla andra ubåtar också. Så rotorinställningarna, livsviktigt att skydda dem. Jag önskar att det fanns någon lösning på det där. Ja, ja, det kommer sen. Första delen är till ända. Vi ses i nästa del. Ha det bra!